är nummer 3. Det är Martina Kron ifrån Osby. Det här tror jag är en bana där hundar som går långsamt. Jo. Ja. Det är många som kommer sitta i tunneln med. Och ligger man på andra sidan så får du... Ja, det finns inte så mycket alternativ liksom. Nej, jag ligger på andra sidan till de andra hopphinnet. Så det är... Nej! Kom igen nu då. Jag tappade balansen. Kommer på med ganska mycket tryck. Alltså med felvisat tryck. Ja, för höger. Ja, till av.